Okej, välkomna tillbaka. Den här föreläsningen, den andra delen av två, där ska jag tala om teoretiska perspektiv på lärande i relation till utbildning och undervisning. Och i den här delen kommer jag problematisera den här idén att undervisningspraxis ska bygga på teorier, det vill säga att när vi bedriver olika typer av undervisning så bör vi ta utgångspunkt i teori, det vill säga att vi hämtar vår agenda för att, så att säga, skapa och utveckla vår undervisning från de här teorierna. Och det här är då en idé, den här strukturen, som tar sig en rad olika uttryck. Jag nämnde tidigare att på lärarutbildningen så finns det en ganska utbredd tradition, har forskning om svensk lärarutbildning visat, av att lärarstudenter förväntas att lära sig de här olika teoretiska perspektiven och sen på olika sätt omsätta dem i praktiken. Ett annat tecken på att den här strukturen lever, det finns en typ av uppgifter som finns på en rad olika nivåer som handlar om att människor ska formulera sitt pedagogiska credo, alltså med då inspiration av John Deweys bok Mitt pedagogiska credo, så ska liksom studenter på olika nivåer då själva skriva sitt eget manifest om vad de anser om olika teoretiska idéer och olika undervisningsformer, och sen ska detta då guida dem i sin undervisningsgärning. Den här uppgiften här kommer faktiskt från en högskolepedagogisk kurs, och där finns ganska högt upp i systemet. Och eftersom då credo har betydelsen av trosbekännelse, så skulle jag vilja säga att jag skulle vilja kalla den här idén för undervisning som ritual. Det vill säga, idén är att man formulerar sin egen, så att säga, tro, sin egen föreställning om det här, och sen blir undervisningen den ritual varigenom man utövar sin tro. Och jag menar att den här tankefiguren har minst 7 olika besläktade problem som jag tänkte jag skulle vilja gå igenom och utveckla lite tankar kring. Det första problemet, det är att de här teorivalen riskerar att bli väldigt, väldigt godtyckliga. Om vi går tillbaka till den här kartan och väljer att bara, så att vi bara fokuserar på en teorifamilj, så har vi ju ett gäng här uppe som vi nu har mött i del 1 av den här föreläsningen. Men det här är ju inte de enda personerna som finns i det här hörnet. Det finns ju många, många fler teoretiker, många, många fler aktörer än de jag har nämnt här. Varje enskild teoretiker skriver under sitt liv en rad böcker. De här böckerna kan vara separerade av decennier. Något vi ofta bortser från när vi, så att säga, möter dem efter en tillräckligt lång tidsrymd. Att en person skrev någonting 68 och någonting 78. Det har ju hänt rätt mycket hos den här personen under den här perioden. Men det liksom försvinner när vi möter det i en senare samtid då. Och det kan ju, då kan vi ju ha att göra med personer som har utvecklats, bara att vi har att göra med samma person behöver inte betyda att vi har att göra med en koherent lära. Det är också så att varje enskilt verk innehåller många olika idéer. Det är ju inte bara så att ett verk innehåller en idé, utan det kan innehålla många olika idéer som rör sig över olika fält, handlar om olika saker och under en individs livstid faktiskt kan bli motsägelsefulla, där vi har till exempel Wittgenstein som, så att säga, den unge och den äldre Wittgenstein sysslar i stort sett med att föra en dialog om varför den unge Wittgenstein hade fel. Så att det finns ju den typen av exempel. Men min poäng här är att om vi går tillbaka till den här bilden, så är alltså mängden aggregerade idéer som finns i det här fältet fullkomligt enorm. Det finns så ofantligt många olika teoretiska perspektiv, olika idéer att förhålla sig till. Att man måste fråga sig att när jag då gör ett urval, om jag då väljer här då
att jobba med. Så att jag väljer liksom, ja, men jag tycker att det här med konstruktion och mentala representation är en bra idé, eller jag vill jobba med lärstilar, eller jag vill jobba med Vygotskis Zone of Proximal Development. Ja, på vilken grund har jag valt det här då? Är det här ett informerat val där jag har haft alla tillgängliga teoretiska idéer framför mig och gjort ett informerat val? Alltså på vilken grund har jag valt? Ja, väldigt sannolikt så har jag ju grävt där jag står. Jag har tagit det som råkar ha funnits framför mig, omkring mig, i min omgivning. Och det menar jag är ett problem när vi undervisar. Men det är också framförallt ett problem för människor som formulerar undervisningspolicy på olika nivåer. Alltså om du har makt att, så att säga, sätta agendan för hur andra människor bör undervisa och vad de bör ta för utgångspunkter. På vilka grunder har du då gjort de teoretiska val som så att säga formulerar den här policyn, oavsett om du så att säga är pedagogisk utvecklare på en skola eller i ett annat sammanhang, eller om du så att säga håller på med nationella styrdokument då? Vad är det som gör det? Därför att du sätter policy som påverkar andras former. Och där kan man verkligen prata om att utöva olika typer av makt. Och jag är i alla fall ytterst kritisk till att bara för att en enskild aktör, säg en rektor, har varit på en fortbildningsdag om kooperativt lärande och vygotskianskt tänkande, som sen då liksom ska implementera detta till hela sin lärarkår och styra dem i det här enorma fältet av idéer, så ska liksom, bara för att en person har grävt där de står, så ska vi liksom hamna i detta. Och det menar jag blir ett godtycke som är problematiskt när vi ser teorier som är utgångspunkt för undervisning. Det andra problemet, det har att göra med att när vi tänker oss att undervisning ska bygga på lärande teorier, så utvärderar vi metoden och teorin som en enhet. Jag skulle vilja säga så här, säg att jag håller på med scaffolding. Alltså en metod som handlar om att stödja en individs egna, så att säga, utveckling i det. Och jag ska liksom inta en, som begreppet antyder, en stödjande roll. Jag säger inte att det är så, men det är en idé som har, så att säga, har ibland placerats i, så att säga, ett vygotskianskt tankegods, att jag ska hitta då till den, så att säga, proximala utvecklingszonen hos den här personen. Men for the case, låt säga att det är så att det är liksom, jag bygger det här. Jag har den här idén att scaffolding är något jag bygger på vygotskianska idéer. Det är liksom ett paket. Ja, vad händer då om jag av någon anledning hamnar i en situation där Vygotski börjar ifrågasättas, faller ur modet? Om så att säga Vygotski blir en omöjlig teoretisk position att inta, måste jag då ge upp hela den här metoden också? Låt mig ta ett mycket konkret exempel från min egen undervisningsbakgrund. Jag är ju då, ursprungligen är jag då utbildad till bildlärare, och jag är ämneslärare i bild och religion och varit verksam som det under några år. En teori, eller ska man säga, en metod jag jobbade med när jag var bildlärare kom från en bok som var skriven av den brittiska bildpedagogen Betty Edwards, och den hette Teckna med högra hjärnhalvan. Ni känner kanske igen den här boken, den låg i travar på bokrean under några år. Nu har jag inte sett den på väldigt, väldigt länge. Idén med den här, det här liksom paketet av idéer som Betty Edwards för fram, är att när människor tecknar, så det här är den teoretiska idén, så tenderar de att teckna med vänster hjärnhalva. Istället då, och det blir ett problem, istället ska vi då försöka teckna med höger hjärnhalva. Vi ska göra övningar som aktiverar den högra hemisfären, för då kommer vi mycket längre. Undervisningsmetoderna som föreslås är lite olika, men en undervisningsmetod är att för att få en person att på ett bättre sätt läsa av sin omgivning och teckna av sin omgivning och det linjespel man måste så att säga skapa på ett tvådimensionell yta. För att kunna göra det så är det bra att rita av andra personers teckningar. Och när du då i detta avritande ska göra det, så är det bättre att vända upp och ner på förlagen. Och att du sen din avbild också gör du upp och ner. Den teoretiska idén är då att man genom den här abstraktionen slutar att, så att säga, använda sin verbala hjärna, utan istället börjar titta på linjespelet. Och det här går sen vidare till andra konkreta pedagogiska
metoder så som att man ska börja teckna mellanrumsformer. Du ska inte fokusera på objekten, utan när du tittar då så ska du istället titta på mellanrummet som finns. Och du ska använda ganska abstrakta former av stilleben. Och den här metoden jag använde när jag var verksam som bildlärare, och den fungerar. Den fungerar enormt bra. Jag hade bland annat en elev i årskurs 7 eller 8, en pojke som var hade väldigt dålig självbild när det gällde de estetiska ämnena och teckning, som vid ett tillfälle satt och jobbade upp och ner, satt för sig själv i ett hörn, ritade av en bild, och när han sedan vänder på den teckning han har gjort och ser vad han har skapat, så är det så långt ifrån den så att säga normala, liksom den normala kvalitet han brukade få på bilder, att han brast i gråt. Han fick alltså en oerhört stark upplevelse. Det är en oerhört stark upplevelse när du får som pedagog att se hur någon på extremt kort tid kan göra en progression, både avseende sitt bildskapande men också avseende sitt eget självbild. Så, har jag evidens för det här? Nej, men jag kan garantera att det fungerar. Ni kan prova det här. Alltså, det är inte liksom, det är inte ett konstigt fenomen. Så. Nu är det ju bara det att det här sättet att förstå hjärnan då i olika hemisfärer har avfärdats som en neuromyt av till och med självaste OECD, menar att det här är neuromyt 6. Så att det är liksom inte en position som är kanske så lämplig att inta, utan den här teoretiska idén är borta. Nu är det bara så att jag kan förklara varför det här händer med helt andra teoretiska förklaringsmodeller som kommer från andra idéer. Liksom. Man kan förklara det på många olika sätt. Men om nu den här delen rasar, måste jag då sluta använda den här ypperliga pedagogiska metoden bara för att den är förknippad med en viss teori? Och det här menar jag är ett tråkigt problem av detta. Vi riskerar att göra oss av med alldeles utmärkta metoder för att de är förknippade med teorier som faller ur modet, ifrågasätts och blir problematiska. Det tredje problemet med att koppla ihop teori och pedagogisk arbetsform är att vi kan uppfatta metodvariation som en slags hädelse för att fortsätta använda den här ritualmetaforen. Det vill säga, om jag betraktar scaffolding som en metod som kommer från Vygotsky, och det är någonting jag använder, plötsligt ställer jag mig en dag och har en genomgång. Har jag då brutit mot den här övertygelsen? Har jag då slutat att så att säga vara Vygotskian? Har jag dratt på mig Vygotskys spökes vrede här? Alltså, för att ta ett konkret exempel, jag har en kollega, jag skriver om henne i min debattbok. När hon var verksam lärare i början på 2000-talet så jobbade hon på en skola som hade en självbild av att vara väldigt, så att säga, använda väldigt nydanande metoder och som var väldigt kritiska mot föreläsningsformen som, eller, och genomgången som metod. Och den här skolan var så pass i framkant på den tiden så att det kom mycket studiebesök dit för att se hur de jobbar. Och de hade då tidstypiskt också ganska öppna klassrum med, så att säga, glasfönster ut. Hon berättade att hon seriöst, när hon skulle ha en genomgång med sina elever, drog ner persiennerna. För hon ville inte att det skulle ses av studiebesöket att hon höll på att ha en genomgång. Och då har vi att göra med en tankefigur som vi kan säga att hon ville inte bli tagen som en slags hädare, som en kättare som har liksom använt fel trosföreställning här. Det fjärde problemet när vi kopplar ihop teori och arbetsform är att vi tror att teoribyten kan lösa problem, konkreta problem vi har. Att konkreta problem vi har i undervisningspraktiker kan lösas genom teoriskiften. Låt säga att jag är i en situation där jag har väldigt mycket av det här i min undervisningsorganisation, men av någon anledning, spelar ingen roll vilken, så vill jag ha det här. Om jag då tänker mig att det här bygger på en viss teori, så här, scaffolding bygger på Vygotsky, så kan jag få för mig att jag löser problem genom att, så att säga, ta bort Vygotsky
och lägga in en annan teori. Till exempel George Miller, informationsprocessteorins, en av de förgrundsfigurer. Och det skulle då innebära att eftersom undervisning så att säga bygger på teori, så skulle det så att säga ur detta emanera nya undervisningsformer. Och det är en typ av argument som ibland framförs som kritik mot lärarutbildning. Lärarutbildningen måste sluta ha de postmodernistiska teorierna och måste ha in mycket mer modern kognitionsforskning och så. Ja, det är väl inga problem att vi liksom har detta, men man måste ändå förstå så att säga det konkreta i ett sådant förslag. Det skulle ju innebära att, jag menar, hur mycket har man på lärarutbildningen och den här typen av frågor? Så att man har kanske en 7,5 poängs kurs om sådana här teorier. Om man då max lägger in en vecka med informationsprocessteorier och kognitionsvetenskap i det, skulle den veckans undervisning leda till att studenterna fick en sån förändrat synsätt att de förändrar sin undervisning totalt, och att de i sin tur förändrar den svenska skolan, och att det i sin tur leder till resultatförbättringar och ökad måluppfyllelse hos eleverna. Det är en ganska vulgär idé. Alltså det är, man antyder en effektkedja som är fullkomligt enorm. Det femte problemet, menar jag, det är att när vi tänker oss att teorier är grunden för undervisning, då bör vi söka efter den optimala teorin. Vi tänker oss att runt nästa hörn ska det komma, det ska falla ner från liksom, de där ovan universitetet ska producera och hitta den optimala teorin. Och genom att jag tar den då så kommer jag att lösa de här problemen. Det finns en slags konstant dröm om en pedagogikens evighetsmaskin, att hitta en perpetuum mobile, liksom det som knäcker undervisningens kod, den här optimala teoretiska förklaringen. Och det finns även bland akademiker själva en slags sån här dröm om att komma fram till det här då. Och det skapar en rastlöshet kring hur situationerna är. Och i många organisationer kan det vara direkt improduktivt. För det leder nämligen till problem nummer 6, nämligen att vi tenderar att jaga trender. Det går så mycket trender i den så att säga pedagogiska världen, och nu har det kommit något nytt, nu kommer nästa och vi ska på det här tåget fort. Och det, för att ta ett exempel då, lärstilar, det skapar ju enorma problem. När lärstilar som teori formuleras just som teori, så börjar det redan implementeras i undervisningsformer innan evidensen är framme. Vid att säga att detta är liksom ett rimligt sätt att förstå att vi liksom är auditiva eller visuella och så. Och vad som händer då är att när evidensen sen och forskningsläget sen hinner i fatt och det här rasar, ja, då måste vi liksom hoppa på nästa tåg, men då har vi investerat enormt mycket kraft och ambition i detta. I det här. Och så det sjunde problemet. När vi tänker oss att undervisning bygger på teori, så riskerar vi att tänka att undervisningsformer är ett fullkomligt fritt val hos undervisaren eller läraren. Bara för att jag kan välja mitt teoretiska perspektiv, så skulle jag då också vara helt fri att välja den arbetsform jag har. Och då bortser vi från den väldigt konkreta materialitet som en undervisningssituation garanterat har. Till exempel, för att ta ett exempel från min egen praktik, undervisning i högre utbildning, så kan jag säga så här att där finns en önskan om att vi ska kunna individualisera så mycket att vi kan ge konkret individuell feedback på studenters egna reflektioner. Det vill säga att många av oss föredrar en undervisningsform där studenterna skriver förhållandevis fria hemtentor, och sedan skulle vi då så att säga genom att läsa den här hemtentan som ska representera studentens förståelse kunna ge individuell formativ bedömning på detta. Problemet med det är att du kanske har 40 studenter och du har 100 arbetstimmar på dig för en 5 veckors kurs. Det har skapat en situation där högskolepedagoger, vågar jag påstå, har så att säga velat välja den bästa pedagogiken över den möjliga pedagogiken. Och det leder till att examinationen tar upp mer än hälften av den budgeterade tiden. Det vill säga, du utvärderar din egen undervisning en större del av
kursen än vad du bedriver undervisning. Så den ration blir konstig, och det beror på att man har tänkt sig att ja, men det är jag som väljer pedagogik och inte sett till att i det här sammanhanget kan jag icke erbjuda den här pedagogiken, utan jag har utgått från liksom någon slags teorier om vad som är den goda pedagogiken. Så det finns massor att välja på. Det betyder inte att vi i varje läge har möjlighet att välja fritt då. Ja. Om undervisning då inte ska grundas på teori, om vi ska ta bort den här, vad sjutton ska man då grunda det på? Vad ska man liksom då jobba med? Ja, jag ska nu gå in och prata lite personligt mer om hur jag jobbar som undervisare och har jobbat som undervisare. Jag har en ganska bred erfarenhet av att undervisa. Jag har undervisat i en rad olika sammanhang. Jag har då, förutom det att jag är lärarutbildad och har varit verksam under en ganska kort period som lärare, ska väl sägas. Så innan det hade jag varit lärarassistent när jag gjorde civilförsvarstjänst. Var jag i ett lågstadium. Jag har undervisat i scoutrörelsen. Jag har undervisat som cirkelledare. Och nu senast har jag undervisat i alla nivåer i högre utbildning. Från grundnivå till magister, master och forskarutbildning. Jag har också undervisat i ganska skilda ämnen, från praktisk-estetiska ämnen som bild och nu senast något som heter experimentellt spelberättande, har jag haft en kurs i, till teoretiska ämnen som pedagogisk psykologi och spelvetenskap. Och jag tror att under alla dessa år så är det väldigt, väldigt sällan som jag har tänkt att nu ska jag gå till teori X när jag ska bygga min undervisning. Utan jag börjar i mycket, mycket mer konkreta frågor. Och ett fält, ett kunskapsfält som har inspirerat mig i alla fall av många olika kunskapsfält, det är ett fält som heter instructional design. Och det är ett fält som har sina rötter i andra världskriget när det kommer att uppstå ett behov av att ganska snabbt utbilda en större mängd soldater på olika uppgifter. Det är också då en företrädesvis anglosaxisk tradition. Man skulle kunna säga att det är en anglosaxisk didaktik som inte är rädd för behaviorismen, skulle jag vilja påstå. Det här är ingen teorilös approach, utan det finns naturligtvis teorier här och det finns en massa modeller. Instructional design formligen älskar olika typer av modeller, men det finns en slags ingenjörsmässighet här i hur man kan gå tillväga när man utvecklar undervisning som jag inspireras av och använder. Men min poäng här är i alla fall att jag ska inte gå in på någon konkret modell. Dels finns det så många olika modeller. Dels är det alltid en risk att när man så att säga lanserar en viss modell så börjar det svaja lite. Det finns liksom lite teorier i de här modellerna som är problematiska. Och man missar, man kan liksom stirra sig blind på det specifika exemplet och inte se vad det är, så att säga, modellen egentligen gör. Utan jag har då tittat på de här modellerna. Det finns en sak som är väldigt intressant med flera av dem. Och det är att istället för att börja i teorier, istället för att börja i postulat och manifest om det goda lärandet, så är utgångspunkten i de flesta av de här modellerna analys. Att man analyserar situationen man har framför sig avseende frågor som vad är det som ska läras ut? Vem är det som ska lära sig? Var ska utbildningen ske? Och när ska den ske i tid? Så att det handlar om innehållets karaktär, deltagarnas karaktär och de materiella förutsättningarna. Och från de här utgångspunkterna kan man sedan arbeta fram sin undervisningsapproach. Vad ställer då jag för arbetsfrågor? Ja, jag jobbar ungefär så här. Jag börjar i innehållets karaktär. Jag börjar med vad-frågan. Vad är det som ska läras ut? Och så ställer jag frågan, hur kan det här innehållet delas upp? Det är liksom en slags väldigt, väldigt tidig fråga. Vad lånar det här sig till? För det är liksom någon slags första idé. Klarar jag det här på en dag? Klarar jag det här på
två dagar, hur kan jag så att säga dela upp det här? Har det här innehållet en struktur där man behöver en ordentlig genomgång först och sen kan jobba mer självständigt? Eller hur så att säga ska man börja mer självständigt och så vidare? Vad har innehållet för karaktär? Och väldigt tidigt i processen ställer jag frågan om då innehållet ska examineras, hur kan det då och bör det utvärderas? Därför att vi vet att det sätt varigenom vi examinerar en utbildning är en av de starkaste styrfaktorerna för hur utbildningen kommer att ta sig ut, så att säga. Den kravställan du gör, den, om man är speldesigner, de outcome valorization rules du dikterar, så att säga, vad man så att säga vinner för, är det som kommer att styra interaktionen. Jag frågar mig också om det här innehållet har väldigt tydliga gränser för kunnande eller icke-kunnande. Är det cykla eller är det dansa? När det gäller cykla så är det ju ganska tydligt när man så att säga kan säga att nu kan jag cykla. Men dansa, när börjar man kunna dansa så att säga? Det är en annan sak. Det är en vansinnig skillnad mellan att undervisa någon till att leda fram till att ta jägarexamen till exempel. Det är ett cykla-innehåll. För att få jägarexamen ska du bland annat kunna utav 6 ledduvor träffa 4 med 2 skott. Och då får du inte hålla kolvkammen, får inte hållas över armhålan i färdigställning. Det är banne med ingen förhandling vad du ska kunna där. Det är väldigt tydliga kriterier. Det är ju en helt annan sak att designa en utbildning mot jägarexamen mot att designa en utbildning som säger utveckla deltagarnas kreativa skrivande. Det är helt olika saker. Tillåter då innehållet individuell variation avseende resultat? Jag är även i ett praktiskt estetiskt ämne. Är det så att mitt undervisningsmoment ska lära ut perspektivläran? Är det så att här är det så här, alla deltagare måste förstå hur man organiserar en bild enligt tvåpunkts- eller trepunktsperspektivläran eller centralperspektivet. Är det så att det ska vara? Eller är målet här utveckla de lärandes personliga skapande? Det är två helt olika mål. I det första måste jag faktiskt driva fram en viss typ av lärprocess åt vitt håll. I det andra kan en person måla akvarell och den andra göra serieteckningar och den tredje göra något annat. Va? Jag kan tillåta en individuell variation för innehållet har en annan karaktär. Det andra jag måste fråga mig som har med innehållet att göra, det är vad har innehållet för relation till mig som undervisare? Och här är det en vansinnig skillnad om det är jag som definierar innehållet. Är det jag som undervisar själv som har rätt att säga det är det här som är innehållet, det är jag som ska göra det. Det är jag som ska göra innehållsurvalet. Eller har någon annan gjort det? Ska jag bara omsätta någon annan så att säga läroplan i praktiken? Därför att om det är det senare fallet så är jag ju bunden till vissa ramar och strukturer och måste då förhålla mig till det. Och det sätter agendan på ett annat sätt. Den mörka lilla hemligheten för framförallt högskolelärare, kanske andra undervisare också, är ju att fråga sig själv, behärskar jag innehållet? Kan jag det jag ska undervisa om? Det finns en alldeles utmärkt liten intervjustudie av en amerikansk forskare, hon heter Therese Huston. Hon skrev 2011 en bok som hette Teaching What You Don't Know, som handlar om den situation som många högskolelärare hamnar i, där man ska undervisa om ett innehåll som man själv inte behärskar. En slutsats av de här intervjuerna är väl ungefär så här att för många lärare i högre utbildning kan det vara en utmaning och många tycker att det är en utmaning. De som får mest problem med det är de som försöker fejka att de behärskar det. De som så att säga inte erkänner för sina deltagare att det är lite svajigt. Så att därav min egen positionering i relation till postmodernismen under del 1 här. Nästa fråga som är relevant är, har jag undervisat om det här innehållet tidigare? Är det så att jag har färdiga resurser jag kan använda och i så fall förädla eller måste jag utveckla saker från grunden? Mycket undervisning bygger på återanvändning och att vi förfinar resurser. Och då är det ju helt centralt om jag har en resursbank att tillgå med färdiga övningar, färdiga lektionsplaneringar,
färdiga upplägg, färdiga examinationer, eller om jag måste bygga detta från grunden. Jag har alltså i det ena fallet god kunskap om hur saker kan tänkas till se ut, i det andra famlar jag mer i blindo och ställer upp hypoteser. Sen kan man gå vidare till deltagarnas karaktär. En fullkomligt central aspekt är hur många är de och vilka är de? Vad är det för personer jag har framför mig? Vad kan jag förvänta mig av den här gruppen och hur stor är den här gruppen? Men det är också intressant att fråga sig, är den här utvärderingen av deras prestationer kopplade till en formell merit? Det är en väldig skillnad att vara cirkelledare på ABF i akvarellmåleri mot att undervisa på en högskolekurs. Och det är också en väldig skillnad att på en högskolekurs ge en fristående kurs mot att ge en programkurs. Och det handlar om konsekvenserna för misslyckande. Det vill säga, om vi har en formell merit så kan det ju vara så att du missar ditt körkort, du missar din jägarexamen, du missar den här licensen du behöver för att utföra något arbete på din arbetsplats. Då är det problematiska konsekvenser. Men är det så att du uteblir från en ABF-kurs du anmält dig till, så kanske du blir av med några hundralappar som du har betalt i avgift, men det får inga större konsekvenser för ditt liv. Och här är det intressant att jämföra universitetens fristående kurser med programkurser. I en programkurs kan det vara så att du ger en utbildning sent i ett program och studenterna måste så att säga klara den här kursen för att få ut sin examen. Det gör att konsekvenserna för avhopp är fullkomligt enorm för dem. De bränner då så att säga större delen av sin utbildning och får inte ut sin examen. Det är något helt annat än att undervisa i ett sammanhang där du har en fristående kurs. Där de studenterna som är intresserade väljer att komma på en kväll och lyssna på så att säga din kurs. Om de hoppar av får det en väldigt liten effekt i deras liv. Det gör bland annat, ironiskt nog, att den fristående kursen är en av de ställen där du kan ha riktigt, riktigt hög kravnivå, vågar jag påstå, på universitetet. Hur finansieras utbildningen? Ja, ibland hamnar du i situationer där du har en direkt deltagarkostnad. Ibland finansieras det offentligt, ibland av företag. Och det gör att du måste förhålla dig på lite olika sätt i din undervisningsdesign. Inte minst kan du i sammanhang där deltagarna har betalat själva förvänta dig en ganska annorlunda motivation. Jag har inte bedrivit den sortens undervisning, jo kanske på ABF för många år sedan, men jag går den typen av undervisning. Jag betalar ibland för privatlektioner för att bli en bättre hundförare. Jag går kurser i att lära mig att bli en god hundägare. Och med det pris jag betalar så kan man säga att jag lyssnar ganska intensivt under den där timmen. Det är inte tal om att liksom sitta och surfa under tiden som man går den då. Sen måste jag fråga vad jag har för relation till deltagarna. Är jag både lärare och examinator? Alltså utvärderar jag så att säga mitt eget jobb? Om inte, vem utvärderar? Är det jag som gör det? Är det min egen, eller är det någon i min egen organisation eller är det en helt extern part? Jag vet att till exempel sångpedagoger i de större städerna ger ibland utbildningar för elever som vill söka in på olika typer av musikutbildningar. Alltså deras uppgift är då att förbereda de här eleverna för en kommande prövning, en audition i något annat sammanhang. Det är en väldigt, väldigt skillnad när man så att säga som pedagog kan stå och jobba mot en viss examination där inte du är den som faktiskt bedömer den här. Det är inte du som gör det här. Det är väldigt skillnad. Hur förhåller sig deltagarna till mina kompetenser? Har jag faktiskt något att ge dem på riktigt? Och med det avser jag till exempel det här läget när du kommer som professor i pedagogik och ska prata för en lärarkår. Och mina erfarenheter som lärare är ganska ålderstigna eller kommer från andra sammanhang än deras undervisningsvardag. Vad har jag konkret, genuint att faktiskt ge den här yrkesgruppen, måste jag fråga mig. Det finns då i de fall där jag har kontroll över innehållet en väldig risk att jag formulerar ett innehåll som kanske inte är extremt relevant för den här gruppen.
Jag säger att nu banne mig ska ni lära er allting om olika typer av konstruktivism istället för att få redskap för hur ni konkret bedriver undervisning. Och sen har vi att göra med ramfaktorer och min relation till utbildningsanordningar. Vad är utbildningens ramar? Hur mycket tid har jag? Vad har jag för, har jag en temporär eller är det en mer permanent medverkan? Man kanske inte kan begära samma typer av undervisning av någon som vikarierar i ett sammanhang. Och konkreta resurser. Vad finns det för lokaler att tillgå? Vad finns det för olika typer av teknisk infrastruktur? Vad finns det för, att tillgå för material och vad har mina medarbetare för kompetens? Kan jag så att säga luta mig mot något av detta? Först när de här frågorna är besvarade, då börjar man att göra en skiss, eller så att säga jobbar jag i alla fall. Då gör jag en skiss över det och sen ställer jag frågan om vad säger forskningen om den här skissen. Här har jag utifrån min beprövade erfarenhet gjort en slags första idé och därefter så kopplar jag på min kunskap om forskningsläget. Jag önskar man skulle kunna säga den bästa av världen att man hade tid att så att säga läsa in sig på forskningsläget i det här skedet, men så är det inte. Jag tror att man får förutsätta att för att kunna så att säga relatera forskningen till sitt undervisningsupplägg så får man ha den med sig. Man får ha den kunskapen innan. Och då kan man fråga sig saker som, känner jag till studier som är aktuella avseende mitt upplägg? Och i så fall måste jag fråga mig, handlar det bara om enskilda studier? Alltså, en fluga gör ingen sommar och en studie gör faktiskt inte evidens. Utan är det här ett systematiskt resultat jag vet någonting om? Och vad är kvaliteten på den här forskningen? Så. Och då kan man ställa sig frågan efter detta. Bör jag tänka om? Bör jag göra annorlunda? Låt säga att jag ska designa en distansutbildning. Och då känner jag till den forskning som säger att distansundervisning har en högre grad av genomströmning om man har någon fysisk träff. Alltså om man jobbar med det som kallas blended learning, att man faktiskt har någon fysisk träff. Är det då så att jag kanske ska lägga in en fysisk träff i början av den här distansundervisningen? Att jag så att säga relaterar mitt upplägg till forskningsläget. Och hur ser då relationen ökad arbetsinsats, grad av förväntad förbättring ut? Det vill säga, det kan ju vara så att den här forskningen säger att jag får en viss effektförbättring. Men det kanske inte är något jag har råd att implementera. I ett av mina så att säga, främsta kunskapsfält, spelbaserat lärande, så ser man ibland att det finns ganska tydlig ökning när det gäller så att säga, resultat i vissa domäner. Men det har då diskuterats huruvida det är värt den enorma ansträngning att få de där 5-10% i relation till vad det innebär att implementera ett spelbaserat upplägg då. För att återgå till vårt exempel, det kan vara så att i min distansundervisning så kan det ju vara en ganska stor sak att planera en fysisk träff. Det kan vara svårt att göra, jag kanske inte har resurser i relation till det, utan jag får så att säga ta det här andra upplägget. Medans andra saker, jag kanske känner till den forskning som visar att om studenter i en distansutbildning får skriva på en hederskodex mot fusk så har det vissa effekter på att fuskbenägenheten minskar. Det är en ganska smal sak att så att säga skriva ett dokument och be studenterna så att säga skriva under eller signera digitalt. Det är ju en betydligt enklare sak då. Men allt detta jag säger, och så att säga för att relatera det till del 1, allt detta kräver att jag som undervisare faktiskt kan ha en autonomi i yrkesrollen. Det kräver ju att jag inte har en utbildningsanordnare som försöker få mig att välja vissa metoder. Och det där är för ganska många en oerhört frustrerande situation. Jag tror vi har väldigt mycket av den frustration som lärare känner i detta. Alltså i att, så att säga, påtvingas, undervisare som påtvingas olika typer av metoder och som så att säga åsidosätt sin professionella autonomi att kunna välja och designa sina egna upplägg. Alltså, du måste använda hammaren, du får inte använda skruvmejseln. Så, för att avsluta då.
och knyta samman till där vi började, nämligen i relativismbegreppet. Vad jag förespråkar skulle kunna kallas för undervisningsrelativism. Jag har faktiskt svårt att se att det finns någon, att det finns någon pedagogisk metod som inte vid något tillfälle, givet något innehåll eller något sammanhang, skulle kunna vara lämplig eller fungera. Det vill säga, när vi relaterar arbetsformer till de här konkreta dimensionerna, så måste vi ta höjd för en enorm variabilitet i hur vi vill använda det. Jag vill avsluta med att parafrasera ett ganska känt citat från medieforskningen som kommer från, ja men det är väl 50-60-talet någon gång, och handlade om tv-tittande. I varje fall och gick ut på att tv-tittande kunde ju vara bra och dåligt beroende på sammanhang. Jag skulle vilja säga att när det gäller utbildning så skulle jag säga så här: for some students, under some conditions, some educational methods may have little or no effect. For other students, under the same conditions, or for the same students, under other conditions, they may be beneficial. Det är undervisarens uppgift att verka i den här komplexiteten och utifrån sin professionalitet göra de urval i relation till de materiella förutsättningar man har när man designar utbildning. Detta var vad jag hade. Stort tack för att ni har lyssnat.